Tja, det är Ibus här och välkommen tillbaka till en ny video. Jag vet inte riktigt vart jag är. Vi har kraschat med ett tåg. Jag tar med mig den här. Så det är bäst att vi tar och slänger den, för att den ser inte ut att vara riktigt hel här. Fan vad svårt det ska vara att öppna. Så det ser ut som att det var någonting där inne. Men vad fan. Okej, det är lugnt. Vi tar och sliter oss upp här på. Så. Hej, vad hej! Fan! Nej! Vad är det jag, Dagge? Vi kan ju inte blame honom för att Knight hemma i sitt hus i och för sig. Du, jag tänkte lasta av den här. Jag hörde att ni hade beställt den. Här, vi tar... Jaha, hade vi beställt den här? Till... Så ni kan renovera köket. Så. Då tar vi och säger och sen så tycker hej jag då, där är hemma, där är Knights hus hemma. Vad fan? Har ni ett magiskt hus, Knights? Ja, men nu tycker jag att vi går hit. Och vi har också tåg i vårt hus, eller vårt hus, eller vad heter det här, vagnar. Ja. Vagn, typ bara. Och de här drar man. Nu stäng där, jag tar och stänger där. Alltså, Ragge, vet du hur stark jag är? Jag kan inte dra med mina egna händer. Ragge, har sett att jag har förlorat ett ben? Jag har med ett rosa träben. Ett rött träben skulle jag nog mer säga att det är någon. Nej, jag vet inte om jag riktigt kan hålla med om det, alltså. Oj, vänta, nu flyttar jag något fel. Du gör sådär, du kör lite hardcore sådär. Så. Aj, det gjorde lite ont. Vad är det här borta? Fast det är väl... Okej, då kan man göra så här att man drar tillbaka den här. Oj, vänta, nu trodde jag att jag... Vad håller du på med? Du fuskar ännu mer. Jag tar mig längre fram. Fuskar Nej. Alltså? Jag gungar in för den första för att visa vad jag kan. Jaha, du tänker så. Men jag försöker flytta en bänk här, men det går inte så bra. Och det var ju fel. Jag är inte tillräckligt stark för att flytta en bänk, men ett tåg går jättebra. Ja. Kolla! Nej. Undrar hur man ska lyckas ta sig upp. Oh, vad är det där för någonting? Den där kunde man flytta på, ja. Halla! Jag sitter nästan lite fast här, skulle jag nästan vilja påstå, alltså. Nej, vart fan är du någonstans? Uff, yes! Jag håller på att ta mig längre fram. Du håller på att ta mig längre fram, utan mig. Hej, Stas! Vart är du någonstans? Jag ställer nästan bara ner. Halla! Så. Ingen tar på den här knappen. Hallå, Knights, är det här utgången? Hello! Vart är du, Ragge? Nej, nu. Oj. Fick jag en svart skärm här. Hejsan, Knights, hur smås du? Men Ragge, om du ställer dig här. Ställ dig där. Här. Ragge, ställ dig här. Nej, jag tycker nej, på den här plattan. Nej, annars kan man ju kanske... Nej! Nu vänta, jag vill prova en grej! Kom nu. Nej! Vill du testa att hoppa över? Oj. Du är för dålig för det här, Agge. Det är bara att inse det, alltså. Jag måste göra allting helt det är långt. Jag tar och håller in knappen så hårt, så att jag... Kommer. Alla. Vet du vad jag gör då? Då är jag så här. Nej! Jo. Nej. Du suger. Alla. Nej. Nej. Du är verkligen hjälp mig, lyft upp den här. Men, vet du vad jag kan göra? Jag kan bara lyfta upp dig. Ja, tack. Oj. Nej, vi måste...
Eller okej, vänta, vi gör så här, vi gör så här, vi gör så här. Nej men, nej! Oj. Jag tänker så här. Så. Oj, Så tar jag emot den här uppe. Har du släppt? Men fan! vänta, om vi gör så här. Att jag hoppar Men, upp nej! här. Men jag försöker ta mig upp här, Agge. Alltså, det är lugnt. Oh, God. Ah, nej! Nej! Och vänta, jag tror jag vet lösningen. Nej, Nej, nu ramlar vi båda där. Om du tar... Men kolla, man kan ju ta sig Ja, upp precis. här Så jag tänker, utan så kan man göra lådan. så här. Att man slänger ner den där. Man kan nästan ta sig över den här vägen utan lådan också. Ja, och sen så tar vi lådan så här. Vänta, ställer den Whoops. mot väggen där. Så, och då måste vi ju... Fan, så hoppade du ner. Jag tänkte att vi skulle kunna ta med oss lådan. Vänta, här. Det kanske går. Jaha. Om... Men jag har nästan klarat nästa nivå, Agge. Du får Eller vänta. Nästa steg. Jag håller på att ta över lådan. Fan. Ha, nej! Fan. Kommer du? Men... Lådan. Jag dabbar på lådan. Okej. Den där ska vara där, och så ska vi trycka ner hissen. Trycka på Vadå, knappen. Vilken jävla hiss? Du tror jag använder mig av sånt skit, eller? Ja. Det är fel. Och så ska vi ta upp. Så ska vi ta upp lådan här. Upp i hissen. Vart tog du vägen? Hoppade du över väggen? Kanske. Så, du kan få ta över och öppna dörren nu. Oj! Vänta, vad i helvete, vart hamnade du? Hejsans! Men jag kan inte öppna dörren. Men jag kan inte öppna den här, Agge. Hejsans! Sås! Sås!